Mayday, mayday. I have fallen off my boat. I'm in the water and I can't get out. I'm about 1 nautical mile west of Långedrag. På Sjöräddningssällskapet frågar vi oss hur vi skulle kunna använda obemannade flygplan, också kända som UAV-er eller drönare, som stöd för våra frivilliga räddningsbesättningar. I ett tänkbart scenario skulle en central pilot kunna starta och styra obemannade flygplan utplacerade på våra många räddningsstationer. En tänkbar flygplanstyp har en toppfart på 30 meter per sekund, cirka 60 knop, runt 3 timmars uthållighet och en aktionsradie på 30 km. Det betyder att med ett flygplan per station täcker vi i princip hela den svenska kusten. Med hjälp av en dator eller en iPad skulle piloten kunna starta ett eller flera plan inom en minut från ett larm. Så här ser en typisk start ut idag. Så vi skulle behöva utveckla ett helt obemannat system där flygplanet också är skyddat från väder och vind. I de flesta fall vet vi ganska väl vilken position ett larm kommer ifrån. Men ibland kan det också bli aktuellt att använda flygplanen för att söka efter nödställda. Här har vi ett sjöräddningsfall med en känd position, knappt 5 nautiska mil från närmaste räddningsstation. Utan vindpåverkan innebär det en flygtid på cirka 5 minuter. I många fall kommer det redan finnas direktsända filmbilder när besättningen anländer till räddningsstationen. Bilder som kan förbereda besättningen på vad som väntar och underlätta beslut om vilka båtar och vilken utrustning man ska ta med och om man ska vänta in ytterligare besättningsmedlemmar eller sticka direkt. Medan räddningsbåten är på väg kan vi fortsätta att övervaka hur situationen utvecklas. Och under själva räddningen kan det vara en trygghet att någon ser vad som händer och till exempel kan skicka förstärkning eller förbereda mottagande på land om det behövs. Efter avslutat uppdrag kan flygplanet antingen flygas tillbaka till stationen eller landas med fallskärm i vattnet. Vi kan sedan använda filmen för debriefing och kanske i utbildningssyfte. Sist men inte minst kan vi, när vi vill, dela med oss av filmer till TV och andra medier.